Lycka till ikväll, killar. Hejdå. Come on, Oliver. Oliver, you're not playing tonight. Come on. You're benched, Oliver. You're benched, bro. Kom inte wallbang eller? Det kan man säkert. Dog han? Var det han? Ja, han dog. Du kan börja slasha. Oh, fuck, eller just defense. Oh. Ja! What? Han dog inte? Nej. Han är low alltså. Nej. Nice, äntligen det. Alltså. Ja, det fick en sledge kill alltså. Boom. Fick du med det, mid aim på det får du inte ha med alltså. Det där var det riktigt jävla dåligt alltså. Ja, lite... Varför dog han inte? Jag tycker jag siktade på alltså, honom. Det, typ alla dina skott träffade de här metallgrejerna. Men man kan inte skjuta igenom metall. Nej, du måste få dem emellan alltså. Ja, nice. Realistiskt spel alltså. How you doing? Wait. Good. Can you hear us? I got you. Perfect. He's in a car. Yeah, there's someone behind your car, dude. Watch out. Watch the fuck out. Imagine the scene, someone just knocking him out, taking, stealing his car. And you're catching that on that camera. Wow. Okay. And the last thing is, I think, go have some fun and kick some ass today. That's the main part. So they're my 3 points, my 3 2 cents. Nej, men det är lugnt, för vi gör så här. De är 7 minuter långa, så vi tar 10 minuter. Sen samlas vi, sen går vi snabbt igenom allting. Jag har skrivit så här, Twitter note bara för prepp. Kickar vi mirror? Vertigo. Pick mirage. Fattar ni det? Nu sitter Malik. What? What? They pick our map again. Kevve, top frag! Och där kom hållet över lagget, de förlorade precis nu alltså. Såhär. Peppe alltså. Fnatic Future. Vad blev sista kvarten? Vad sa han det på? Det är två. Ja, det blev exakt samma map. Så, big surprise. Kista på tre nu, okej? Kista alltså. 1, 2, 3, Kista! Fan vad bra. Jag har ju inte 10 sen. Nej, du måste joina TS. TS! TS boys! Kan jag få en Red Bull? Utan socker. Utan vingar. Då har man reset och så slattar de upp in. Boom. Det är fan bättre än det här. Båda fan inte är det. Nej, vi kör mot en look i båda också. Ja, vi provade fan... Det är bara upp med stämningen. Det är fan fuck om man spelar en dålig alltså, map. Det inte betyder ingenting. Det enda som betyder någonting om man inte... Om man vinner en torska matchen. Om man lägger kom till grunden. Vi gör det bättre nu. Vi kan fucking bättre alltså. Det är bara in i fucking grunden. Det ska vara lite glad. Nu kör vi fan. Kniva nu. Inga depressioner. Nej. Ingen begravningsställning alltså. Då fan, då är det fan. Kista. Högsta kista på hela dagen. Okej. Okay. 1, 2, 3. Kista! Så ja! Bra Kista ändå. Nice! Vi slapp i Robin också. Visit Kista. Han har visit Kista. Ja, deras turistbyrå. Jag ökar alltså. Kistas turistbyrå. Fucking kör. Fredde imiterar polisbil i Kista alltså. Jag vet, ja.
Jag kan inte sitta längre. Alltså. Fuck vad nice alltså, vi ska fan vinna den här matchen nu. Let's go boys. Let's go. 2-1 till oss. Jag gömmer sig alltså. 2-1 till oss. Oh yeah. Ja. Inferno blir 16-10 till oss. Ja. Nästa karta, jag vet inte ens vad det är för nästa karta. Tack. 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 Så ja. Tack så mycket. Bra att visa fram så den där. Fuck, vad nice. Oh. En till. Vad sa jag? Bra. En till. En mapp till. Ja, det är DAS 2, din favoritmapp. Fan vad kul med det. Va? Det här är 16-10 så. Fan, nästan. Åh, oh, fuck. Nästan. Det var nära rayman. Almost. Alltså. Nära rayman. Har du 16-10? Nice, Niklas. Okej, men jag hoppas att du är en ifrån på DAS 2 också. Vi vinner 16-14, alltså. Så vi slipper OT. Fuck OT, alltså. Ja, fuck. Det är inte kul. Det blir alltid långa kvällar, fattar ni det? Alltid. Finalen är lång kväll också. Det är bara... finalen, kan jag säga. Vi torskar 16-1. Vi har fått alla 21 matcher. Woo! Let's go! Du blev bara satsad en bull. Det här spårar helt, alltså. Kom igen nu! Vi fucking tar dem här nu. Jag måste pissa snabbt, jag tänkte. Ska vi ta hadden efter, eller? Nej. Ja, vi kör nu då. Nej. Kista på fucking tre nu. Okay. Ja, han måste ha tappat helt, alltså. Okej, kista på tre. Ja. Ett, två, tre, kista! Alltså. Ja, det borde funka så. Boom. Kom nu! Let's go! Kom nu! Doom! Doom! Let's go! Som maraton löper till upploppet. Han står där. Tappar. Vi har tappat allihopa. Alltså. Welcome. Sleep deprived in pyjamas alltså. Nu kör vi. Danish cocks in pyjamas. Man kan aldrig få för mycket av det här. Hör ni det? Förutom hjärtat, det ser slut. Nu kör vi alltså! Let's go! Såja! Hej då! Prova att köpa den via CT Boys. Prova att köpa snabbt. Jag kommer flasha fönstret. Jag kan också göra det. Jag flashar fönstret. Krossa nu. Alltså vi vinner rundan, vi vinner en TV4 retake B alltså. Det är fan nuts alltså. Alltså fan det var när du kollade den här retake var. Nästa var runda alltså. Men det är den lilla ledarskapen behöver det fan fett bra alltså. Annars hade vi torskat den också. 4v5 retake A, 3v4 retake B. Alltså, det är fake, det är inte fake. Det är fake. På backen.
Alltså Fredde, du är fan, du fan Rain Man fast one-off. Ja, men du sa 16-14 alltså. Ja, men det var ju för att du sa övertid. Men den är sjukt alltså. Nu tror jag faktiskt att det blir en Uber hemma. Alltså. Jag tror jag fan, alltså mitt liv är typ fem fucking år kortare. Alltså ni ska se, alltså jag tror att Björn har tappat ett helt decennium. Oh. Får jag sitta i den här, det är lugnt. Hör man sig själv fortfarande eller? Ja, hör du det? Jag fick fan jättestöd alltså. Åh, oh, herregud. 365 days in NIP en finally. Oj, jag ska tagga Nippa kanske. Nippob kommer upp för fucking king alltså. Even finally first final. Ohoho, what the lovely game. But still made a lot of stupid mistakes. So looking forward to future. Then fixed this. We will be nuts. Hihi. GGVP. Som vanligt. Vi ses. Må bäst man. Vad heter de? G2 Esports. Du fick aldrig se det nu va Nico, men... GGVP är G2 Esports. Until next time. Jävlar vad ominous alltså. Ja, kan du ta med här också här i videon? Jag tänkte ju skriva Flame on Nexa för att han sparar sista rundan tre gånger. Men det kan jag inte göra. Men jag kan göra det här. Men du vill att... Okay. 5% att vinna. Gå för den 5%an. Döda inte alla och dö liksom. Det tjänar... Nej! Fan! Hade det varit min teammate hade jag skällt ut annars.